Sverigedemokraterna avslutad. Och vi övergår till att debattera svaret från justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna, på interpellation 351, hatbrott mot svenskar, av Mikael Strandman, Sverigedemokraterna. Och varsågod, statsrådet. Tack, fru talman. Mikael Strandman har frågat mig om regeringen kommer att se över lagarna med förarbeten och annat som därtill krävs för att uppdatera dessa så att etniska svenskar inte särbehandlas negativt när de blir utsatta för hatbrott och diskriminering. I interpellationen diskuteras brottet hets mot folkgrupp och den straffskärpningsregel som innebär att det ska betraktas, att det ska beaktas som försvårande om ett motiv för ett brott har varit att kränka en person eller en grupp på grund av till exempel nationellt eller etniskt ursprung. Det hävdas att dessa bestämmelser skulle särbehandla brott mot svenskar. Så är inte fallet. Vad gäller straffskärpningsregeln så följer det varken av regeln som sådan eller av dess förarbeten att ett hatbrott mot en person med svenskt ursprung skulle anses som mindre allvarligt än ett hatbrott mot en person ur en minoritetsgrupp. I förarbetena anges att de motiv som bestämmelsen bör träffa oftast torde föreligga i fall då brottslighet riktar sig mot minoritetsgrupper. Men det anges också att bestämmelsen naturligtvis även bör vara tillämplig vid andra brott som begås med sådana diskriminerande motiv. Som exempel nämns uttryckligen situationer då någon med utländskt ursprung angriper någon annan just för att den är svensk. Att brott mot minoritetsgrupper rent faktiskt är vanligare har alltså ingen betydelse för hur straffskärpningsregeln ska användas. Ingenting i förarbetena antyder att brott mot svenskar borde ses som mindre allvarliga. Vad gäller hets mot folkgrupp så är det riktigt att justitiekanslern tidigare har yttrat att fall då någon uttrycker kritik mot svenskar inte torde ha varit avsett att träffas av straffbestämmelsen. I ett remissyttrande från 2016 har justitiekanslern dock anfört att det, om frågan åter skulle bli aktuell, finns skäl att noga överväga innebörden av det ställningstagandet. Både regeringen och riksdagen har uttalat att hets mot svenskar är straffbart. Riksdagen tog 2013 ställning till motioner om en översyn av hetsbrottet i syfte att säkerställa att även svenskar omfattas av det. Justitieutskottet anförde att det torde stå klart att brottsbalkens bestämmelse om hets mot folkgrupp omfattade de situationer som motionerna handlade om, nämligen hets mot svenskar. Riksdagen ställde sig bakom utskottets betänkande och avslog motionerna. Regeringen har haft samma tolkning som utgångspunkt i lagstiftningsarbete både före och efter riksdagens ställningstagande. Jag kan alltså inte se att de nu aktuella bestämmelserna skulle särbehandla svenskar och de bör därmed inte ses över. Tack, fru talman. Tack så mycket, och då går ordet till Mikael Strandman, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman, och tack statsrådet för det förväntade svaret. Jag har här i min hand 20 fällande domar mot personer som har skrivit skit på nätet, oftast om muslimer, och blivit dömda för hets mot folkgrupp för detta. Det är texter som typ, det är inte svennar som gruppvåldtar utan det är muslimer och så vidare. Det tog mig några minuter att googla fram dessa, och de fällande domarna kan räknas i flera hundratals. Men ingenstans, hur mycket jag än letade, fann jag en enda dom där någon fälls för hatbrott mot svenskar som etnisk grupp. Aldrig någonsin i svensk rättshistoria har någon person blivit fälld för hatbrott mot svenskar. Jag blev tipsad om ett fall i Norrköpings tingsrätt från 2015 där en person blivit åtalad för att ha skrivit det mest rasistiska och hetsande om etniska svenskar som förmodligen går att nedteckna. Det han skrev och blev åtalad för var bland annat: svenskar har barbariet inprogrammerat i sina gener. Varje svensk är en potentiell sexualförbrytare. Svenskar är ohyra, vidrig ohyra. Det vore inte mer rätt om alla svenskar utrotades. Mannen frikändes. I domen från Norrköpings tingsrätt har rätten bedömt att svenskar omfattas av bestämmelser om hets mot folkgrupp i brottsbalken. Dock krävs mer för att uttalande om majoritetsbefolkningen ska vara straffbara än vad som krävs när det gäller uttalande om minoritetsgrupper. Kontentan av tingsrättens resonemang är alltså att bestämmelsen om hets mot folkgrupp teoretiskt sett kan tillämpas på uttalande om svenskar, men att det krävs mycket, mycket mer för att uttalande om majoritetsgrupper som svenskar ska vara otillåtna. Ovanstående ord om att svenskar genetiskt sett är sexualförbrytare och borde utrotas räcker alltså inte. Så statsrådets försäkran om att hatbrott även kan utdömas för brott mot svenskar stämmer bara till en liten del i teorin. I verkligheten är trösklarna för vad som sägas och göras mot svenskar här mycket, mycket högre. Tydligen så höga att ännu till dags datum har inget hatbrott mot svenskar lett till en fällande dom. Det har aldrig varit så farligt i modern tid att vara svensk ungdom som nu. Hittills i år har det varit mer regel än undantag att det dagligen rapporterats om diverse brott mot unga. Det ena vidrigare än det andra.
Misshandel, överfallsvåldtäkter och grova personrån hör idag till vardagen för svenska ungdomar runt om i landet. Det nya svarta för ungdomarna som växer upp i Sverige är att känna en ständig och närvarande oro. En oro som inte begränsas till risken att bara bli bestulen på sin mobil. Unga vet att de riskerar att bli grovt misshandlade och förnedrade även om de gör allt för att gå rånarna till mötes. Trots att denna utveckling gått att skönja under en längre tid har olika regeringar hittills inte vidtagit adekvata åtgärder. Det faktum att flertalet av de berörda brotten dessutom tycks vara sprungna ur ett djupt förakt för svenskar som grupp gör knappast problemet mindre. Denna form av svenskfientlighet som tar sig uttryck i grova brott riktade mot unga svenskar lär bli ett tilltagande problem om regeringen inte omgående agerar. Vi ser nu en flykt av svenskar från utsatta områden. De som har råd väljer att flytta någonstans där de slipper känna en ständig oro för sina barn. Alla vi som är tonårsföräldrar vet exakt vad jag talar om. I ett land där polariseringen redan är större än någonsin bådar detta inte gott för framtiden. Så jag ber er, för landets skull och för rättvisans skull, uppdatera dessa föråldrade lagar. Sverige ser inte ut som det gjorde på slutet av 40-talet, en tid då svenskar var i majoritet överallt i landet. Sverige är idag ett mångkulturellt land med stora områden där svenskar är i minoritet. Det är er skyldighet att skydda dem och alla andra, oavsett etniskt ursprung. Tack. Tack så mycket, justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Det här är liksom ett, återigen ett klassiskt SD-grepp. Man påstår någonting rätt ut i luften och så hoppas man att ingen ska liksom kolla den där bluffen. Och som jag var inne på tidigare, så det där går liksom i en kommunal nämnd någonstans, men det går liksom inte i riksdagen. Här påstås det då att lagstiftningen inte kan idag inte är sån att man kan till exempel omfatta när det gäller hets mot svenskar på grund av etniska skäl. Här påstås det också då att straffskärpningsregeln inte kan tillämpas i de fallen. Båda det där är ju helt totalt falskt. Straffskärpningsregeln står det tydligt och klart att den också kan tillämpas när brottsoffret är svenskt och när man angrips med de motiven. Att Mikael Strandman inte hittar några domar på det, det är inte ett argument för att det här faktiskt inte gäller. Det gäller i lagen. Och när en åklagare kan åtala för det, då ska åklagaren också göra det. Sen har en tingsrätt ju ingen praxis. Verkan, utan det är först högre instanser som bestämmer hur detta ska tolkas. Men både förarbeten och lagstiftningen är väldigt tydlig kring detta, att den kan tillämpas också i de här fallen. Saksamma när det gäller hetslagstiftningen. Där hänvisar Mikael Strandman till ett 20, nästan 20 år gammalt JK-utlåtande, men han glömmer ju bort då att säga att JK har signalerat en omprövning av den hållningen, och framförallt så glömmer han ju bort att riksdagen ju uttalat sig med kraft i den frågan. Och det gjorde man 2013, det vet jag bestämt, därför att jag var nämligen själv ordförande i justitieutskottet vid den tidpunkten. Men det betänkandet är solklart. Hetslagstiftning kan användas också för det fall där det skulle handla om hets mot svenska. Den synen har regeringen också haft i alla de lagstiftningsförslag som vi sedan har lämnat till riksdagen och som har berört den här typen av frågor. Då infinner ju sig frågan naturligtvis. Varför vill SD till varje pris försöka föra ut bilden av att den här lagstiftningen inte täcker de här fallen? Och det är ju naturligtvis, trots att SD egentligen vet att det faktiskt förhåller sig på det sättet. Jag tror att det helt enkelt beror på att SD bryr sig inte om att hålla sig till sanningen här. Det enda intresset som Sverigedemokraterna har, det är att ni själva ska kunna fortsätta att hetsa mot invandrare i olika situationer. Därför så vill ni sprida en bild av att det är helt tillåtet att hetsa mot svenska. Det är det alltså inte. Det är djupt felaktigt. Det är inte i grunden inte brotten som Sverigedemokraterna är emot i de här fallen. Det är invandrarna som ni är emot. Och därför så driver ni den här diskussionen på just det här sättet. Jag vill vara tydlig i den här debatten. För mig spelar det ingen roll om man är svart eller vit. Om man begår brott så ska man buras in. Och om man begår brott med de motiven, då ska man med hetsmotiv och med den typen av hatmotiv, ja, då ska man buras in ännu längre. Det ska gälla. Det gäller alldeles oavsett vem som den här brotten är riktade mot och vem som står för dem. Tack, fru talman. Tack så mycket. Mikael Strandman, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman.
Men är det inte då konstigt, statsrådet, att det aldrig någonsin har förekommit en enda fällande dom där offret har varit etnisk svensk? Inte ett enda hatbrott har någonsin dömts ut för det. Om det nu skulle vara så som statsrådet sa, så borde det väl ändå vara någon fällande dom, kan man tycka. Vi har ju en situation idag där massor av pensionärer blir dömda för massa skit som de skriver på nätet. Men vi har, och det är ju svenska pensionärer då som ofta hetsar dem mot muslimer och så. Men vi har aldrig det omvända. Inte ett enda rättsfall jag hittat. Och trots att vi liksom uppenbarligen ser att det i media rapporteras om de här förfärliga förnedringsrånen där det till och med filmas. De slår en person sönder och samman och tvingar dem att kyssa sina fötter och vidriga jävla svennejävel och slutar med att urinera dem i munnen. Och ändå blir det liksom inte... Alltså jag måste ju tycka att det är konstigt. Och när du säger att det visst går att applicera den här lagen även när offret skulle vara svensk, så återigen, i teorin, ja, statsrådet, i teorin. Men det förekommer inte i verkligheten, i praktiken. Och jag är inte själv jurist, men jag antar att det är de här skrivelserna i förarbetena som gör det här. Jag kan citera här från ett förarbete gällande hatbrottslagstiftningen då. Behovet av att inskränka yttrandefriheten beträffande uttalanden som riktar sig mot majoritetsgrupper tog det inte göra sig gällande i lika stor utsträckning som i förhållande till minoritetsgrupper. Jag tycker det är fel. Jag tycker inte att Sverige ser ut idag som det gjorde på slutet av 40-talet när de här lagarna instiftades. Då var svenskar i majoritet. Överallt i landet, överallt i samhället så var svenskar i majoritet. Och den här lagstiftningen gjordes ju för att skydda minoriteter efter de faser som hade skett under andra världskriget. Men Sverige ser inte ut så länge. Även om svenskar totalt sett i landet är i majoritet så är det stora delar av Sverige där svenskar absolut inte är i majoritet utan är en minoritet. Och jag tycker att oavsett vilken etnisk bakgrund man har så ska det vara fullständigt oacceptabelt att gå på den här personen med avseende på detta. Det ska gälla lika för alla och då blir ju också lagen mycket mer accepterad av alla om det faktiskt är lika för alla. Håller inte statsrådet med om det? Tack. Tack så mycket. Justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, varsågod. Tack för talan. Jo, men det är ju lika för alla. Det är precis det jag säger. Och jag konstaterar ju då att det verkar inte Mikael Strandman bry sig om. Även om det finns förarbeten och även om det finns utlåtande och även om det finns betänkande från riksdagen som gång på gång säger att det är samma regler som gäller. Att man straffskärpningsregeln också innefattar om du till exempel begår hatbrott mot svenskar. Att hetslagstiftningen också kan tillämpas i de situationerna. Så är det, så att säga, enligt både lagstiftning och förarbeten. Och så säger han, ja men det finns inga fällande domar. Det kan ju faktiskt bero på att det motsatta är betydligt vanligare. Det vill säga att minoriteterna i Sverige utsätts för betydligt mer utav olika rasistiska tillmälen och hatbrott. Och jag vet ju att Sverigedemokraterna är ett parti som liksom livnär sig på det. Det är ju det som är Sverige som definierar Sverigedemokraterna. Det vill säga att hela tiden försöka driva fram ökade konflikter mellan svenskar och invandrare. Och så utmåla just invandrare som särskilt kriminella, som särskilt farliga, som människor som egentligen inte borde vara här. Det är ju Sverigedemokraternas politik i sin essens, så att säga. För oss spelar det som sagt ingen roll ur någon slags straffrättlig synvinkel. Är du svensk och hetsar mot invandrare, då ska du dömas för det brottet. Är du invandrare och hetsar mot svenskar, då ska du också dömas för det brottet. Och lagstiftningen ska vara neutral i det avseendet. Och jag vill ju då bara påstå att det är precis det som lagstiftningen ser ut som. Och men jag vänder mig med kraft emot de försök som Sverigedemokraterna hela tiden gör att just slå in kilar och öka polariseringen mellan invandrare och svenskar. Det blir ju nästan dråpligt att höra Mikael Strandman när han står här och oroar sig för att det är en polariserad debatt när Sverigedemokraterna är det parti som står för allra mest just när det gäller att hetsa mot och att undergräva, så att säga, förtroendet mellan olika folkgrupper. Och sen vet jag inte vad han får påståendet kring att det just skulle vara svenska pensionärer som hetsar mest mot muslimer. Det är i alla fall inte min bild, men det kanske Mikael Strandman har någon slags belägg för, eller så tar han det som mycket annat rakt ut ur luften. Tack, fru talman.
Tack så mycket. Då var det Mikael Strandman, Sverigedemokraterna. Slutreplik. Tack för ordet, fru ordförande. Ja, men det måste, även om det skulle vara så att det sker fler hetsbrott mot personer med icke-svensk bakgrund, så borde det väl ändå finnas någon fällande dom där så att säga en person har hetsat mot någon med svensk bakgrund. Det borde ju finnas någon av alla dessa hundratals, men det finns inte en enda fällande dom, och det beror just på att den här lagstiftningen i teorin säger att det ska vara lika för alla, men i verkligheten så blir det faktiskt inte så. Och sen vill jag säga också att jag har absolut inte sagt att invandrare generellt skulle göra det. Det är en liten minoritet som ägnar sig åt det här, precis som det är en liten minoritet av svenskar som ägnar sig åt att hetsa mot andra. Men jag tycker ju att det ska vara lika för alla, och det ska framgå praktiskt i våra tingsrätter och hovrätter. Det ska inte vara så att det bara finns fällande domar när någon med annan bakgrund än svensk, när någon med svensk bakgrund hetsar mot någon med utländsk bakgrund, och att det inte finns någon fällande dom när det är tvärtom. Så att återigen, jag tycker att ni ska faktiskt titta på de här förarbetena och verkligen ändra dem så att det blir rättvist och lika dömt för alla, oavsett vilken riktning, vilket håll det riktar sig åt. Och då tror jag också att lagstiftningen kommer att acceptera dem. Alla känner att det här gäller lika för alla. Ingen ska någonsin bli hetsad mot eller diskriminerad på grund av sitt etniska eller religiösa bakgrund. Tack. Tack så mycket. Justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, varsågod. Tack, fru talman. Ja, men som sagt, det är lika för alla. Det framgår både av förarbeten och av riksdagsbetänkande att det är lika för alla. Och det är ju den grunden som domstolarna har att sedan döma efter. Sen som alla brott, i likhet med alla andra brott, så måste ju också en handling bevisas för att den ska så att säga hålla i en rättegång. Och det finns ett stort antal anmälningar om hets eller hatbrott mot invandrare som inte heller leder till fällande domar. Av det skälet att man inte har kunnat bevisa att det verkligen var så och att syftet var det. Jag skulle säga att det är också ett mycket stort bekymmer faktiskt i en del fall. Vi har ju förstärkt polisens insatser just när det gäller hatbrott. Vi har nya hatbrottsgrupper i storstäderna nu. Vi har också en organisation som täcker över hela landet. Och de hatbrottsenheterna, de kommer naturligtvis att jobba med båda delar om det skulle komma så långt, så att säga. Både om vi skulle hitta fall där man hetsar eller angriper svenskar, och om man hittar fall där man hetsar eller angriper någon av minoriteterna. Men det är som sagt rättsligt sett en lika behandling, och det tror jag är viktigt att man ändå har klart för sig. Därmed så faller ju så att säga grunden för Mikael Strandmans interpellation. Om han då går tillbaka och tittar hur det egentligen ser ut både i förarbeten och utskottsbetänkanden, så kunde han säga att det är på det sättet. Tack för talman. Tack så mycket, och därmed var debatten med anledning av interpellation 351, hatbrott mot svenskar,